Känns man Isaac. Och då har jag ett litet X-Play-avsnitt. Ja, och jag hade tänkt att visa den nya SG-banan. Inte jätteny, eller ju ganska ny ändå. Så vi får hoppas snart kommer det ganska sent på kvällen, så det är inte allt för många inne. Men vi gör den i alla fall. Ska vi ta den stora? Ja. Och den är då väldigt stor och massvis med kistor. Så det ska bli lite kul att köra. Även fast det kommer att ta år att hitta varann. Men det är, ni ser det här 48 platser, så det är ganska mycket. Ja, just nu är det bara 35 inne på X-Play. Mm. Så det går inte precis att få en ful, men... Mm. Ja. Och jag tror inte vi kommer köra så mycket, men jag vill mest visa här när jag grejen. Och jag rekommenderar att gå in på X-Play, för det kommer massa nya saker nu. Det är... kommit mycket. Ja, om ni vill köra den så måste ni göra en SG5 då. Fast, ja. Det brukar inte vara jättekul att köra den här när inte vi typ skriver i chatten och så. Jag märker, för det är inte så många som kör. Nej, men precis. Det kan jag alltid testa. Det brukar vara typ 10 i alla fall ibland. Så. Alltså, jag får inget bra i kistan. Vadå? Jag får. Inte jag. Jag får inte ett enda svärd. Inte en. Jag har ett Ica Woodsword. Ica basic. Typ. Kan man använda flintens stil? Nej, kan man inte vara. Eller jo, jag vet inte. Någon tar... Hej, han har ligger bra så tänker kötta på mig, tycker jag inte om. Nej, bara för jag vill ha persa. Ja, just det, går inte att använda. Jag är inte svärd. Jävlar, jag dör. Fan, jag dog. Mm. Inget svärd, det är ganska trouble. Ett svärd. Ja, kör. Ett svärd till. Ett gammalt träsvärd. Oj, kör. Oj. Alltså shit. Kommer nu att dö? Nej. Okej. Vad kan jag... Okej, jag borde nog äta lite. För jag har nu... Jag har ingen hunger. Jo, jag har hunger, men inte så mycket. Så finns det något mer av de här kistan? Vad har jag för hjälm? Ringhjälm är väl bättre än guld? Ja. Mm. Och du borde kan förklara lite vad som hänt med kanalen, om man ska säga. Ja, jag har inte lagt upp så mycket videos, så jag vet inte riktigt varför, jag har inte känt för det. Och jag vet inte om jag kommer börja med mer, jag kan inte lova någonting, men jag vill börja med mer. Och om jag gör roliga grejer så blir det roligare att kolla på, men ja, till exempel om... Men det är så svårt att få MCPP, jag är också typ HG, det har blivit så svårt. Okej, det har alltid varit svårt, men man har inte riktigt lika mycket tid att försöka nu heller. Och jag fick han hade ju en sådär. Jag hade bara trä. Mm. Är det något mer man kan uppgradera? Nej, jag tror inte det. Men som sagt, jag kommer nu... Jag vet inte, jag kan inte lova att jag gör fler videos, men jag vill göra fler videos. Du kommer att göra fler videos? Ja. Jag kommer säkert göra fler videos än innan, men... Jag kommer inte kunna... Jag kommer försöka komma upp i runt en om dagen, kanske en varannan då och då. Men en varannan dag typ. Runt en om dagen, där någonstans. Okej, han har massvis med soups. Run! Nej, nej, nej! Jag har inga soups. Aj, aj, aj. Vänta, vad kan man handla? Nej, jag skojar. Men jag får sån bra kombo på honom så... Supa han. Jag fick en utan att äta sups. Här ligger sups. Jaha, jag vet. Jag fick en stack av 5 sups. Av han. Dog jag? Nej, jag vann. Yeah. Woohoo! Good fight, mate. M8. Okej. Okay. Och här ser ni då Elias
vad heter han? Elias låg i marken. MC.explayserver.se äger. Det var väldigt trevligt sagt av han, tycker jag. Mhm. Ja. Och jag minns den tiden när vi byggde de här parkourerna. Åh. Jag vet inte ens prata om det. jag gjorde, vad heter det? Jag gjorde själva grunderna, eller alltså själva ställningen på de norra faktiskt. På den röda, den gula och den, vad var det? Jag gjorde nog på den röda, den gula och den blå. Alltså själva det här, fast det är då World Edit. Alltså det är inte så att jag har byggt det, men... Ja. Mm. Men jag tror att detta var allt för detta avsnittet. Och tack till Simon som ville vara med. Och förlåt om det inte blir så intressant, men det kommer fler bra videos i framtiden. Jag ska försöka göra lite fler videos. Och ja, ni får helt enkelt ha det bra. Glöm inte att checka in Simons kanal om ni inte redan har gjort det. I alla fall, det kanske är i beskrivningen. Glöm inte heller inte att gå in på Xplay. mc.xplayserver.se. Och jag vill bestämt skaffa en studiomick. Så det blir mycket bättre ljud i mina videos. Så det blir skönare att kolla på. Och ni får gärna ge förslag på om ni kan och bra. Annars får jag försöka hitta det bästa. Simon är bra på att hitta. Kevin också. Han köper hela tiden nya mickar. Det kanske inte är så bra. Nej, jag får säga. Men han kan många mickar i alla fall. Men i alla fall, ha det bra och hej då. Ska jag säga hej då, Simon?